Det var en gång en by. Och i byn fanns det en fabrik. Fabriken tillverkade många fina saker. Fabriken ägdes av fabrikören. Fabrikören kallades ägaren. Till sin hjälp hade fabrikören två stycken fabrikschefer. Fabrikören kallade dem för administratörer. Administratörerna hjälpte till att hålla ordning i fabriken, att bygga ut den, städa och hålla strukturen. På fabriken jobbade också fabriksarbetarna. Fabrikören kallade sina fabriksarbetare för medlemmar. På bygden runt omkring fabriken så var det ett stort intresse och fabrikören, administratörerna och medlemmarna tillverkade rim. Det var många som ville besöka och se och kanske känna och klämma på de sakerna som fabriken tillverkade. Fabrikören, det vill säga ägaren, administratörerna funderade ett tag. Och så kom de på, vi kanske ska öppna vår fabrik för studiebesök. Vilken jättebra idé. Vi kallar dem för besökare. Vi släpper in dem och får titta på vad vi tillverkar. Inte känna och klämma, bara titta. Fabriken tillverkade många fina saker och la dem på fabriksområdet lite där det föll in. I riket där byn låg styrde drottningen. Vi kan kalla henne för drottningen. Drottningen tänkte, vilken intressant fabrik som ligger där. Den borde jag nog besöka. Jag vill också se vad som tillverkas där i. Och borde inte alla mina landsmän få besöka den här fabriken? Fabriken ligger ju ändå i mitt rike. Hej fabrikör, vilken fin fabrik. Får man ta en titt? Ja, hej drottningen. Ja visst, jag kan bjuda in dig. Jag sätter dig på min besökslista. Åh, tack. Men jag vill att alla i mitt rike ska kunna få titta på det ni producerar. Och även alla från grannrikerna. Både Insocknes och Utsocknes. Det vet jag inte om jag kan tillåta. Inte vem som helst kommer in i min fabrik. Inte känna och klämma. Och absolut inte Utsocknes. Men jag kräver detta. Jag är drottning. Jag bestämmer. Jag har skrivit ihop detta. Och jag kallar det för en princip. Jag kallar den för ofantlighetsprincipen. För den är ofantligt bra. Jag struntar i din princip här på fabriken. Eller jag som bestämmer. Grrr. Jag vill göra som jag vill. Jag är fabrikör. Det är min fabrik. Jag lägger det vi producerar där jag vill. Du ska få fortsätta göra det du är bäst på. Producera saker. Men jag kräver ordning och reda. Men jag kräver möjlighet till insyn. Men inte för vem som helst. Vi kan ju ha fabrikshemligheter. Absolut. Inte för vem som helst. Och inte hur som helst. Och så föll det i varandras armar. Nio månader senare. Hej, det är jag som är Samantha. Och hej, det är jag som är Melvin. Drottningen och fabrikören kom fram till att de skulle uppfostra sina barn tillsammans och dela på allt.
och stärka och samarbeta kring detta. Samantha började jobba på fabriken. Hon var en väldigt uppskattad medarbetare och hade många kloka tankar och idéer. En av hennes första idéer gällde själva skylten på fabrikens tak. Hon tyckte den såg lite gammal och mossig ut och föreslog en namnändring. Så vips hade fabriken fått en ny fin skylt med gröna bokstäver och hon bestämde att följa Samantas förslag. Från och med nu skulle man kalla fabriken för samarbetsyta. Melvins stora dröm var att bli uppfinnare. Melvin tog kontakt med sin gode kompis Ian och tänkte, ska inte vi hitta på någonting tillsammans du och jag, Ian? Jag tänker på det här som drottningen har sagt, att hon vill ha insyn i fabriken. Men måste vi släppa in alla människor som vill ha insyn inuti fabriksområdet? Kan vi titta på något smartare? Och Ian svarade, du, det där behöver vi fundera lite på. Det var en jättebra idé. Kan inte du, Melvin, uppfinna något slags skyltfönster? Och så kan jag ta hand om att se till att var och en får se det de ska få se. Ian och Melvin skrev till verket och funderade och byggde och funderade och testade. Och funderade lite till och byggde lite till. Efter många dagars slit så hade de kommit fram till en fin lösning. Ian och Melvin uppfann två saker. Ett magiskt skyltfönster som glänste vackert i solens sken tack vare sin silvriga yta. De uppfann också en magisk stämpel, också den i silver och skaftet i vitt. Själva stämpeln skulle man använda inne på fabriken. Så alla de saker som fabriken har tillverkat och som man ville visa det upp då för byns invånare, för sockens invånare och för hela rikets invånare. De sakerna skulle man stämpla med den här stämpeln. Efter mycket funderande så kom de fram till Ian och Melvin att de skulle kalla stämpeln för allmän handlingsstämpel. Det magiska skyltfönstret fungerar som så att de saker från fabriken som stämplades med allmänna handlingsstämpel, de syntes i skyltfönstret. Men inte för vem som helst. Det magiska skyltfönstret kunde känna efter vem det var som stod framför skyltfönstret och tittade. Var det någon som tillhörde stora hela riket så fick de se vissa saker som fabriken hade sagt och bestämt att de här sakerna vi har producerat, de ska finnas synliga för hela rikets medborgare. Fabriken kunde också bestämma att de här sakerna, de ska alla medborgare i socken kunna se. Det vill säga alla våra närmsta byar tillsammans ska kunna se de här, men inga andra. Fabriken kunde också bestämma att ja, de här sakerna, det är bara invånarna i våran by som ska få se. Så kommer de från grannbyn så kommer de inte synas. Fabriken kunde också bestämma att några få saker satte de ett hänglås på. Och de sakerna var det bara en eller två personer i hela riket som kunde se. Trots att de var stämplade med allmän handling. Ian och Melvin döpte sitt magiska skyltfönster till Mellanarkiv. Och det kom fram till att varje by, oavsett om byn har en fabrik, två fabriker eller 100 fabriker, behöver ha ett Mellanarkiv. Så varje by, vi ska tillverka en sån här magisk skyltfönster till varje by i vårat rike.
Fabriken låg ensam i sin by. Men fabrikören och Samantha, Melvin och drottningen tittade sig runt omkring på grannbyarna. Så såg de att det fanns fabriker där också. En by hade en fabrik. En annan by hade två fabriker. Och det fanns till och med en by med 4 stycken fabriker. Sammanlagt i hela socknen, i socknens alla 9 byar, så räknade de ihop till 16 stycken fabriker. Efter att Samantha fått igenom namnändringen av fabriken till att den ska kalla sig samarbetsyta, så spred det sig här över socknen till grannbyarna. Så att alla andra fabriker fick namnet samarbetsyta. Melvin och Iams magiska skyltfönstret, den silverglänsande kuben som de kallade för mellanarkiv, den fick också spridning till de andra byarna. De införde att varje by skulle ha sitt eget mellanarkiv. Också omfamnade de varandra och levde lyckliga i alla sina dagar.